God morgon och glad alla hjärtans dag. Jag tog sovmorgon idag. Så jäkla skönt. Men ändå så vaknar jag typ alltid vid så här mellan 6 och 7 på morgonen. Och måste gå upp och äta frukost. Men nu ska jag skölja av min ansiktsmask som jag hade. Jag vet inte riktigt vad den här masken skulle göra, men den var skön i alla fall. Så, nu ska jag ta min hyaluronsyra som jag börjar ta. Droppa ner i ansiktet. Oj, gud vad hon skriker. Alltså jag läste på nätet igår att ju mer man pratar med katten, desto mer jamig blir den. Så jag förstår att Luna går runt och pratar så mycket. För jag tror både jag och Kim har ju pratat hål i huvudet på henne. Ja, nu blev ju dagen lite mer annorlunda än vad jag hade planerat. Jag skulle ju egentligen på dejt. Men som sagt, vi kom inte överens om vad vi skulle göra. Så det var det att vi inte sågs alls. Så då kunde jag ta sovmorgon. Men jag skulle träffa Frida någon gång under dagen. Jag kanske borde fråga. När? Men sen, vi har ju bokat bord på Pinchos klockan 9 ikväll. Så att det är långt kvar dit. Men jag tänkte att jag skulle städa idag. Nu har jag suttit i några timmar och redigerat massa videos. Klockan är 2:30 nu. Jag ska hämta 2 paket på 2 olika ställen. Så jag funderar på om jag skulle gå och göra det nu. Jag måste kasta sopor också. Så att om jag går och kastar soporna först och sen hämtar paketen. Men jag har suttit här i min morgonrock för att det var lite kallt. Och så har jag suttit och druckit en Nocco. Jag måste äta någonting. Men om jag ska springa in på Ica och bara köpa någonting snabbt. För att jag har ingenting som är färdigt. Och jag har startat en tvättmaskin också. Som jag behöver tömma. Alltså hur mysig alla hjärtans dag ändå. Sitta hemma så här. Fixa lite med på datorn. Jag får lite tvätt gjord. Och så har jag städat. Så jäkla nice. Sådär ja. Så jag borde byta om, känner jag. Jag kan ju liksom inte gå iväg med morgonrocken. Eller klart jag kan, men det känns ju lite. Jag känner som att jag inte riktigt är där än. Så, är vi klara nu? Ja. Vi går ut nu. Så, soporna kastade. Katten rastad. Och nu ska jag möta upp Frida. Nu ska vi hämta mina paket. Jag är så snäll att släppa med henne på det. Nej, men det är verkligen såhär, och typ såhär, jag gör saker, eller jag vet inte, jag vill såhär, mina händer, och det är såhär allt. Och min röst, jag såhär, jag vill bara, alltså pratar jag som jag gör på video, förstår du? Jag tror vi alla gör det. Men alltså, för det är det sjukaste, då vill, för det kände jag det här. När jag kände, när jag lyssnar på det här, då jag vill aldrig mer prata. Nej, nu, för jag tänkte det, när vi ringa, jag bara, nej.
Alltså, han kommer ju bara, vad är det här? Det här vill jag inte. Nej, tack. Ja, det, du får se sen nu då. Hur det här låter. Spelar du nu? Ja. Mm, jag skojar. Jag har filmat en minut. Fy fan. Oj, vilken blick. Ja, okej, ja, men det är lite kul. Pratade jag om en så privata grejer. Inte alls privat. Okej, vi har hämtat paket. JFR och gymgrossisten. Jag tänker inte lyfta upp det för jag väger på riktigt 15 kilo. Åh, oh, hej! Alltså det är konstigt, jag säger alltid hej så fort jag ser henne. Alltså jag kan ha sett henne 2 sekunder innan. Nej, är du här? Hon bara, ja, fortfarande. Nu ska vi ta det roliga sist. Ingen bryr sig egentligen om vad jag köpte på gymgrossisten. Ja, oh, just det, nu kommer jag ihåg varför det är så jävla tungt. Nu kommer jag ihåg vad jag beställde. Okej. Okay. Ett paket ProPub, vilken var det här? Salty Caramel. Skulle du nog ge Stefan? Nej. Det är alltså 8 stycken i varje. Alltså jag vill tycka om det. Men jag blir såhär, det är inte gott. Men alltså du tycker inte om plopp alltså? Nej. Va? Jag tror du är den första människan jag träffar som inte tycker om plopp. Oj, alltså det är såhär, om någon bjuder mig plopp. Då kan jag äta det. Ja, det är choklad. Ja, men jag skulle aldrig bara, gud vad gott och plopp. Att jag skulle aldrig köpa det själv. Jättekonstigt. Nej. Sen ett med päronvanilj. Jaha, just det. Det här var också tungt. Bars. Toffee. Mm-hmm. Från Bear Bell. Den är också skitbra. Jag kommer höra mig i bakgrunden. Jaha, okej. Okay. Ett par gymhandskar för mina har gått sönder. Jag visste inte vilket par jag ville ha så jag köpte 2 stycken. Men det är bra för att de blir väldigt svettiga. Det här märket har jag aldrig hört om. CP Sports. Får man säga så? Alltså, det beror väl på vilket sammanhang. Det står grösse här också, vad är det? Grösse, det är väl små, sju. På tyska. På tyska? Är det ett tyskt företag? Ja. Iron Handschuh Comfort. Ja, det är tyska alltså. Ja. Det är bara, vill det låta smart. De här känns klumpiga, jag vet inte varför. Oj, det är världens så här vaddering i det. Lite så axelvadd feeling. Oj, jävlar. Okej, de här får jag ta typ när jag markar eller något. Shit, de var jätteklumpiga. Det ser ut som skittjocka fingrar. Ja, det ser lite såhär röjarall. Oj, jag får inte gå upp i vikt på fingrarna känner jag. Okej, de här var mycket lättare. Ja, men vad bra. Då har jag från alltså, olika tillfällen. Så när det är liksom i beast mode, då är det de här som gäller. Och när det är lite så här lätt, eller jag är lätt. Men när det är lite så här, nu ska jag göra knäböj, då kan jag ha mig. Gud vad. Det låter jättespeciellt. Det låter inte så här gummi, det låter nästan typ så här mandelkubb. Ja, men faktiskt, alltså. Det luktar som, ja, men lite mandel. Eller hur? Alltså, typ såhär nya skor är det där, men också med mandel i. En shaker, inte för att jag behöver en till, men jag har alltid tänkt att jag skulle köpa just den här. Såja, superwoman. Ett Flap Nocco Caribbean tror jag det blev. Någonting. Ja. Bra. Ah, du har en kartong till nu. Det ser ut som Gollum där inne. My precious. Kan vi stänga här? Kom här. Äntligen. Privacy. Jag gick igenom allt mitt smink och insåg att här, mina paletter är typ så 4 år gamla. Mm. Det är därför det är så kliar i ögonen när jag har det. Ah, ja. Det var. Så jag kände att det var dags för en uppdatering av sminket. Det var till annat också för IFR hade ju rea. Och sen så var det en jävla rabatt också. Köpte ett skärp. Oj. Ja, ah, det är kul. Alltså, det är såhär rosa kammo typ. Ja, jag tänker köpa ett skärp. Alltså har du badat? Ja. Jag ser skärp, eller folk som har skärp. Det blir såhär, fan vad cool. Eller hur? Men nej. Men jag tänker tipsa till en sån här outfit. Ja. Skulle vi funka. Jag har det nu. Ja. Jag ska byta om sen. Ja. Inte ha det här ikväll. Inte på kärleksdejten. Nej, nej. Det går inte. Lukta svett och allt. Men hjärtat, det är inte till dig.
kom till mig. Och så måste man ju ha en keps att matcha till. Oh, väldigt, väldigt retro alltså. Mm, tänkte jag väldigt passivt om. Ah, ja, ja. Två. Den bästa tiden. Ja. Jag kommer se ut som en fordonare. Nej, lite. Ja. jag har alltid såhär tops när jag har keps. Ja, men det var coolt. Det också lite, och med den här korta, om man gör så här. Det här är perfekt. Ja, verkligen. Gud. Hör du, demonen? Alltså, vad är det här? Du är ju fullkomligt galen. Nej, ät inte. Du spyr ju bara när du äter kartong. Hon ska sätta om sig. Sätt paus. Gud vad bra de har paketerat den. Oj. Vad hände? Nej! Åh, oh, just det. Jag köpte en sån här puder foundation från NYX. Can't stop, won't stop. Ja, ah, skitsamma. Oj, det var jätteljus. Skoja. Ja, jag får se hur den ser ut på ansiktet sen. När jag sminkar mig. Jag ska faktiskt göra det idag. Du måste göra det när jag tar fransarna längre. Mm. Alltså, den här bilden du löpte när du hade fisk förra året och vi lade mig fasta där. Så, alltså jag tänkte verkligen så här 2016. Ja, du, jag med innan BJ. Ja, jag bara, men gud. Exakt, det såg vi exakt ut då. Ja. Köpt mobilskal, den här kostar typ 30 spänn eller något. Så var väldigt glittrigt, fint. Jag får lite ont i ögonen. Åh, oh, just ja. Och det här är mina bästa, det har jag sagt förr. Milani. De här matta. Jag tror att det inte var glas. Det här är i Cherish och Sweetheart. Och sista grejen. En ögonskuggspalett. Ja, det ser ut som en iPad. Jag trodde det var det först. Jag bara, kan jag köpa det på? Alltså det ser verkligen ut som en iPad. Gud vad ful den är. Man öppnar som en iPad också. Kan man säkert ställa upp den som en iPad också. Ja. Men det här är liksom alltså basic färger som alla behöver. Eller alla behöver. Som, det här är typ det jag använder. Jag använder inte så här galna liksom gröna och rosa, tror det eller ej. Men jag vet inte, jag gillar inte hela den här iPad-feelingen. Kommer du råka ta fel? Och jag tror hon har satt tvättmani, alltså på riktigt. Hon kan liksom ligga och sova. Ja. Och sen bara, vaknar hon och bara tvättar sig. Nej. Och sen somnar hon igen. Ja. Du är också tvångstanka, gumman. Är det du och jag som är psycho? Ja. Så det är dig också. Och letar efter henne. Nu har det en människa. Hon bara, jaha, jag har ingen katt. Det där är en katt. Det var det. Vad var det, Lunis? Var det jobbigt? Inget kul. Men jag förstod inte. Nej, vad var syftet med det här? Ja, du var tyst en stund. Ja. Var tog katterna vägen? Var är katterna? Är de där uppe? Vad skönt att du blev lite tyst. Kanske får du inte tänka efter så här. Oj, är det så där jobbigt? Ja, kanske ska lugna ner mig lite. Ja, det var ju inget kul. Tänka över. Nej, nu börjar du närma dig kylskåpet. Jag alltså så fort man går så här. Ah, nu ska jag gå till kylskåpet. Ja. Och sen så bara,
Nej, men det finns här inne. Oj, ibland hoppar hon in i kylskåpet. Men gud. Ja. Det finns bara något att dricka där. Gullig. Mm, vilken liten. Mm, vi kompisar. Ni är så fina. Ja. Tack. Ja. Nu ser du rätt brun ut, Frida. Blir du katten? Ja. Oh. Tack. Tack, Luma. Du är så bra så svar, hjärtat. Mm, verkligen. Mm. Oh, är det Paris Hilton? Oh, jävlar, det är en sån pose också. Ja. Paris, Paris. No cameras. Paris skulle aldrig säga så. More cameras. Closer. Åh. Hon ser lite rädd ut. Men det var min accessoar. Så. Nu räcker det. Oj, vad fint det blev. Nej, gud. Hon bara hänger. Nej. Akta skjortan. Oj, oj, oj. Så kul ska vi inte ha. Det var lugnt, va? Yes. Ska jag börja? Jag vet inte. Okay, vilken färg ska du ha? Har du några alternativ? Nej. Jag tänkte såhär, ost, jag har klänning. Jag hade klänning förra året. Vad hade jag, så hade jag partklänning. Men jag vet inte. Hur gjorde du förra? Jag och Simon var på Lekullus. Mm. Vi gick till Pinchos först och de bara, det är skitfullt idag. Skitfullt? Eller? Jag bara, okej. Okay. Sminkar du? Eller vet du? Ja, jag sminkar och filmar. Jag hatar när jag inte vet att du har filmat, så det är såhär, vad gud, har jag sagt? Det är lugnt, jag kan klippa bort saker. Alltså den här funkar ju inte. Det blir ju ingenting. Alltså den här sög, vill du ha den? Okej, är du seriös? Ja. Den är ju alldeles för ljus för mig. Jag kan ju inte det här med foundation. Alltså när jag gick till gud, har jag någon sån här blodigel här? Ser du? Det här röda? Ja, det är en blodigel. Det är i ditt forn. Sitter du på diskon och slitar upp? Ja. Hejdå. Är det nya mattor? Vilka är nya mattor? Ja, alltså. De där, jag skulle ju köpa nya handdukar. Men så har ju Ikea slutat med de där. Just det, ja. Och då fick jag köpa den där handdukarna. Och då gick inte de ihop med mattorna. Så då var jag tvungen att köpa nya mattor, så nu måste jag köpa nya sådana här badlakan också. Mm. För de är ju den gamla rosa. Jag förstår. Ja, det blir ju väldigt dyrt när man ska hålla på sådär. Den där kan jag ta. Hon var aktiv 6 minuter sen för mig, så jag fick en sån här vinkning. Det är lite coolt. Mm. Ja. Jag blir så jävla irriterad när folk skickar sina vinkningar. Ja. Man bara, vad vill du? Kan du skicka vinkningar? Sen skriver de hej. Man bara, ja. Vad var syftet med det där? Alltså jag var tvungen att köpa en mascara på Kix. Jag fick ju panik. Jag hade slängt alla mascara. Ja. Då stod jag här helt färdig och bara, mascara. Då gick den här. Mm. Ja, Kix-märke till och med. Ja. Ja. Gud vad konstigt, alltså 10 milliliter. 10 milliliter, förstår du? Oj, nej. 6 gram. Gram, det är också det. Alltså det var en grej som var några gram. Alltså här, och då frågade jag en person, jag bara, men gram är lite samma sak. De bara, ja, den är förstås, det var 125 gram tror jag. Samtidigt som en liten mjölk väger 1 kilo. Eller? Jag tror det. Jag tror. För man tänker ju alltid så här, det har 10 kilo, det är 10 mjölkpaket. Ja, det gör det väl. Jag vet. Det är som det jävla mindfuck som man fick i skolan. Bara, vilket är tyngst? 1 kilo bomull eller 1 kilo sten? Ja. Man bara, sten har såklart. Och så bara, 1 kilo är 1 kilo. Man bara, vänta,
va? Ja, jag vet inte. Kortslutning i hjärnan, verkligen. Usch. Då tänkte jag när jag var liten bara, jag typ en lite. En lite bomull. Du har en liten tråd liksom. Ja. Fullt med stenar, fullt med bomull. Ja. Du är klar som fan, stenarna är tyngre. Men du måste ju ha en skitstor låda för bomull. Ja, och du måste vara väldigt kompakt. Ja. Jag fick höra att jag var kompakt. Hur ska man kunna? Jag vet inte. Alltså varför ska snubbar så här? Varenda gång jag har sagt det så här, ja men jag ska på middag ikväll eller så här, jag ska äta lunch imorgon. Alltid så bara, han var då dejt eller? Vad fan har de med det att göra? Ja. Känner du också. Alltså det känns som att man tänker såhär, killar vet ju inte om man verkligen sa sådär. Nej. Men alla man har också pratat med idag, det var någon som bara, åh nej jag ska på jobba nu så jag har en dejt med jobbet. Det där, jag bara, okay. Men alltså, om du inte ville jobba på alla så alltså. Ja. Säkert. Faktiskt. Men det som, skoja, jag jobbar idag. Varför är förtydliga? Ja. Nu har jag redan gjort mitt. En kilometer bort. Oj, vad nära han är. Varför är han så nära? Att han bor i närheten. Nej, fan bor han här också. Typ. Jag kan viska om du vill. Var bor han? Det är sjukt nära. Jag vet inte vilken gata så. Jag kan ta det upp. Nej. Ah. Alltså, han var gullig i början. Han är ju gullig. Nej men alltså, när mitt första liksom live-intryck av honom blev på festen. Mm, går du med dig på videon? Ja, de vet inte om det är. Men man ser... Oh my god, jag måste ladda mitt batteri, ser jag. Åh gud, jag glömde bort det där glasögon på mig. Ja, nej men... Ja, nej men alla, man kan inte tycka om alla i världen. Nej. Nu stänger jag för vi ska skvallra. Alltså jag tycker den här ser jättegod ut, Drunk in Love. Ooh. Ska jag ta en sån? Jag gör det. Ja men då gör jag också det. Jag tror inte ens att jag filmade när jag hade läppstiftet. Mm. Kanske lyssnade på, eller jag vet inte. Nej. Jag hade i alla fall läppstiftet som... Eller den här liquid-grejen som jag fick från Lyko. Och jag var inte ett fan. Så nu gick jag in på toaletten här och skrubbade bort allting. Och jag är så öm. Men alltså, vi är de sista här. Klockan är 9:20. Jag gick till buss. Frida ska hem och sova nu. Jag som är lite äldre får vara ute längre. Så jag ska till Interpol. Inte jättespännande ställe. Inte alls. Men vad ska man göra? Jag länkar i beskrivningen. Ja, vilket fint ljus det blev. Nu är jag äntligen på väg hem. Det blev mycket senare än vad som var planerat. För jag hamnade ju på Interpol helt oplanerat. Men alltså det är så skönt ute. Jag tror att det är 4 grader. Men alltså det känns inte kallt överhuvudtaget. Och det känns verkligen som att, jo men nu våren nalkas liksom. Det känns så underbart. Jag säger inte att det är vår. Men att det är på väg. Och det känns tipptopp. Det kommer säkert börja snöa igen. Men jag njuter så länge det bara är.
Nu är jag hemma igen. Åh, så skönt. Du är gosig. Jag fick sätta mig här och gosa mig en liten stund. Ja. Kurkur. Så klockan är 12:30. Och jag har faktiskt inte så mycket att städa nu. Oj, hej! Jag brukar alltid ha någonting att städa innan jag ska gå och lägga mig. Men dessutom, eller däremot heter det. Däremot så måste jag plocka fram mitt nagelbord, för jag har en kund klockan 12 imorgon. Eller var det 12? Eller var det klockan 1? Klockan 12. Klockan 12 kommer hon, och efter det så ska jag hämta nyckel till övernattningslägenheten. Sen ska jag väga och gymma. Katthår. Och sen är det raka vägen hem. Duscha. Och dekorera lägenheten. För imorgon är det fest. Ja, imorgon är det fest. Och då ska du åka hem. Ja. Åh, jag kommer sakna dig. Åh. Gud, du kommer bli så ensamt här. Shit alltså. Jag hade inte tänkt på det. Nu har jag alltid haft någon att prata med när jag inte pratat med kameran. Vem ska jag nu prata med? Ja. Åh. Jag har i alla fall haft en riktigt, riktigt bra dag. Jättemysig. Alla hjärtans dag. Åh, jag glömde visa jag fick av Frida. Den fick jag. Och så har hon skrivit så gulligt. Jaha, här kommer du. Så gullig, jag kommer typ inte vilja ta upp den. Den ser ju väldigt god ut dock. Jag hoppas att ni också hade en jättebra alla hjärtans dag. Så ses vi imorgon. Godnatt!